Sådär, då var kartongen äntligen öppen. Det tog sin illa tid. Ja, paketet var verkligen blytungt. Nu måste vi sortera alla delar. Men var är själva beskrivningen? Jag trodde att du tog ut den ur kartongen. Nej, här ligger bara träddelarna. Det är ju inte klokt. Snälla, titta en gång till i den stora kartongen. Jag hittar bara plast och papper här. Den kanske ligger under skåpet. Nej, här finns ingenting heller. Utan instruktioner kan vi inte montera skåpgören. Jag kollar på nätet. Bra idé. Sök efter modellen Billy. Nu har jag hittat sidan. Kanon. Vad gör vi först? Vi behöver hammaren och skruvmejseln. Hammaren lägger ut i köket. Hämta den du, så sorterar jag skruvarna under tiden. Här är hammaren. Ska vi köra igång? Ja, ta de 2 långa sidostyckena först. Okej, jag håller i dem stadigt. Nu ska du trycka in de små träpluggarna. Hur många pluggar behövs det? Jag tror det ska vara 8 stycken. Det fixar jag direkt. Vänta, den där delen sitter åt fel håll. Är du säker? Hålen ser ut att sitta rätt. Nej, den vita sidan måste vara vänd framåt. Du har rätt. Tack för att du såg det. Nu passar det perfekt. Kan du räcka mig de många skruvarna? Här har du dem, varsågod. Skåpet ser ju nästan färdigt ut redan. Vi behöver bara spika fast bakstycket också. Det var ett ordentligt jobb för idag. Men vi är ett bra team. Hör du, vad är det här för något? Det är 3 små skruvar. Varför ligger de kvar här på golvet? Jag har ingen aning. Vi har ju byggt ihop allt. Har vi glömt något? Det kanske är reservdelar. Det hoppas jag verkligen. Skåpet vickar faktiskt lite grann. Åh nej, det bådar inte gott. Vi måste nog börja om från början. Nej, snälla, inte det. Jo, de där skruvarna ska garanterat sitta på insidan. Då tar vi en kaffe först. Okej, det är taget. Så fortsätter vi sen. Don't forget to use our website langfad.xyz, where you can get essential words and phrases, an Anki deck, and a PDF file based on this lesson. The link is in the video description. Kolla, där borta står det massor av elsparkcyklar. Perfekt. Jag orkar inte gå ett steg till. Paris är verkligen enormt. Jag har så ont i fötterna. Vet du hur man hyr såna här skotrar? Jag tror vi behöver en app i mobilen. Jag laddar ner den lite snabbt. Har du bra täckning? Ja, kaféets wifi här är riktigt snabbt. Bra. Nu måste du registrera dig. Jag måste skriva in mina kortuppgifter. Är det säkert då? Ja, appen är välkänd och officiell. Okej, nu är min mobil också redo. Vi ska scanna QR-koden på styret. Vänta, min mobil hittar inte koden. Det kanske är för mörkt här under träden. Jag provar på den andra skoten istället. Nu funkar det för mig. För mig med. Den gav ifrån sig ett ljud. Hur kör man en sån här egentligen? Man måste sparka igång för att få fart. Och sen trycker man på klappen till höger. Var försiktig nu. Kör inte för fort. Ingen fara, jag har koll. Åt vilket håll ligger Eiffeltornet? Det är rakt åt det här hållet, bara rakt fram. Får vi köra här på trottoaren? Tror inte det. Vi måste hålla oss på cykelbanan. Där borta är en cykelbana. Kom nu. Utsikten här längs Seine är ju helt fantastisk. Ja, men håll ögonen på trafiken. Där framme finns en parkering för skotrar. Måste vi parkera just där? Ja, i Paris får man inte ställa dem var som helst. Det är faktiskt en bra regel för staden. Titta, där är Eiffeltornet. Alldeles nära. Ska vi stanna och ta ett foto? Gärna. Vi gör ett kort stopp. Oj, min skoter har nästan slut på batteri. Det gör inget. Vi är nästan framme vid målet. Hur avslutar man resan i appen? Man måste ta en bild på den parkerade skoten. Det var ju smidigt. Det kostar inte särskilt mycket heller. Som turist är det här en toppen idé. Verkligen. Man får se så mycket mer av staden. Ska vi ta en tur till senare? Ja, det gör vi. Efter middagen. Är du redo för en runda Monopol? Ja, jamen. Men den här gången vinner jag. Det återstår väl att se. Vem vill vara bankir? Det kan jag vara. Jag är bra på siffror. Glöm det. Du brukar fuska lite ibland. Det stämmer inte alls. Jag kör rent spel. Okej, då sköter jag banken. Bra. Alla får 1500 euro var. Här är dina pengar. Räkna dem är du snäll. Allt stämmer. Jag tar bilen som spelpjäs. Och jag tar den lilla hunden, som vanligt. Jag börjar. Jag slog en 9. Då hamnar du på Tornvägen. Vill du köpa den? Ja, jag köper alla gator jag hamnar på. Det var en dyr strategi du har valt. Din tur. Slå tärningarna nu. En tea. Jag hamnade i fängelse. Det började ju bra för din del. Jag får väl vänta. Eller använda ett kort.
Min tur igen. En 6. Det är järnvägsstationen. Den äger jag redan. Sedan när då? Jag köpte den förra rundan. Det såg jag inte överhuvudtaget. Du får vackert betala hyra nu. Här har du 200 euro. Tackar. Då får jag slå igen. Vänta nu, varför har du så mycket pengar i handen? Det är mina egna pengar från banken. Jag tror minsann att du har tagit för mycket. Nej, jag har räknat exakt. Jag tycker reglerna för husen är så krångliga. Det är enkelt. 4 hus, sen ett hotell. Jag vill bygga ett hotell på min gata. Det kostar dig 700 euro. Så mycket pengar har jag inte just nu. Då blir det inget hotellbygge. Måste du alltid vara så strikt med reglerna? Ja, annars är det ju inget kul att spela. Jag drog ett chanskort. Vad står det? Läs högt. Jag måste betala böter för att jag körde för fort med bilen. Vad kul. Hit med pengarna bara. Jag gillar inte det här spelet idag. Bara för att jag leder. Kanske det. Ska vi ta en paus? Visst, jag går och fixar lite te till oss. Och under tiden ska jag dubbelkolla reglerna en gång till. Du är verkligen en dålig förlorare. Nej, jag vill bara att det ska gå rätt till. Hej, jag är så himla hungrig. Jag med. Kolla, här ligger en mexikansk restaurang. Den ser trevlig ut, men jag gillar inte stark mat. Ingen fara. Vi frågar bara servitören. God dag, har ni ett bord för 2? Ja, där borta vid fönstret finns en ledig plats. Perfekt. Menyn ser riktigt intressant ut. Vad vill du äta? Kanske tacos? Jag vet inte. Är tacosen starka här? Jag kollar. Ursäkta, är den här rätten stark? Servitören säger att den är väldigt mild, inte alls stark. Bra, då tar jag tacos med kött. Och jag tar den stora burriton med grönsaker. Vill du ha något att dricka också? Ja, en kall lemonad tack. Det är så varmt idag. Jag tar ett mineralvatten med citron. Titta, där kommer vår mat redan. Det doftar ljuvligt. Smaklig måltid. Smaka på din burrito nu. Herregud, det brinner i hela munnen på mig. Va? Är det så illa? Ja, hela munnen står i lågor. Den är jättestark. Vänta, här är vatten. Drick snabbt. Tack, det hjälper lite, men det bränner fortfarande. Det måste vara såsen. Den är nog extremt stark. Servitören sa ju att den var mild. Det stämde ju inte alls. Mina tacos är också lite starka, men det går an. Jag behöver mer vatten. Jag kan inte äta mer. Jag beklagar verkligen. Vill du smaka lite av mitt ris? Ja tack. Riset är neutralt. Det känns bättre. Jag ska ropa på servitören igen. Han måste få veta det här. Nej, låt det vara. Jag dricker bara upp min lemonad. Nästa gång beställer vi nog pizza istället. Ja, det var en bra idé. Pizza är aldrig så här starkt. Men restaurangen är i alla fall väldigt mysig, eller hur? Ja, musiken är kanon och folk är trevliga. Vill du ha en glass efteråt? Det svalkar munnen. Det är dagens bästa idé. En stor vaniljglass tack. Då betalar vi nu och letar upp en glasskiosk. Nu har vi gått runt i Lvivs gamla stad ganska länge. Ja, husen här är verkligen helt fantastiska. Men jag hittar bara inte det där apoteksmuseet. Har du kollat kartan i mobilen? Ja, men GPSen funkar inget vidare här i de smala gränderna. Vi frågar någon. Där borta står en ung man. Ursäkta, vet du var apoteksmuseet ligger? Han säger att vi ska gå rakt fram och sen ta till höger. Okej, vi testar det. Den här gatan har så fin kullersten. Ja, men det är lite svårt att gå här i de här skorna. Titta, där framme är ett stort torg. Det är Rynoktorget. Här är ju massor av folk. Museet måste ligga precis i närheten. Jag ser massor av skyltar, men ingen apoteksskylt. Det kanske ligger bakom den där kyrkan. Vi kollar där. Kyrkan ser väldigt gammal och dunkel ut. Vänta nu, jag ser ett gammalt fönster med flaskor där borta. Tror du det är där? Det står något på ukrainska. Ja, kolla. Det står apotek och museum. Äntligen hittade vi rätt. Det ser väldigt hemlighetsfullt ut. Ska vi gå in? Jag vill se de gamla medicinerna. Ja, gärna. Jag tycker gamla museer är jätteintressanta. Se upp, dörren är väldigt tung och gammal. Och här doftar det örter och gamla böcker. Det är verkligen en speciell atmosfär här inne. Kolla på alla de där små lådorna på väggen. Där i finns det säkert massor av olika örtar. Jag undrar hur man tillverkade medicin förr i tiden. Här finns till och med en gammal källare. Ska vi gå ner? Ja, men vi får vara försiktiga. Trappan är brant. Jag är så glad att vi hittade det här museet. Jag med.
Det är mycket roligare än ett vanligt museum. Efteråt kan vi gå på ett café. Det finns ju så många här. Det låter som en bra plan. Lviv är en underbar stad. Ja, jag vill se ännu mer imorgon. Men först njuter vi av besöket här. Åh nej, vad var det där för ett ljud? Jag tror att hissen har stannat. Det får inte vara sant. Vi är mitt emellan 2 våningar. Ta det lugnt bara, annars blir min hund rädd. Vad heter din hund? Han ser lite nervös ut. Han heter Bello. Han gillar inte trånga utrymmen. Hej Bello, allt är lugnt. Vi kommer ut snart. Jag trycker på larmknappen nu. Hörde du? Ja, det ringer. Nu får vi vänta på svar. Det är ingen som svarar. Jag provar igen. Hallå, kan ni höra oss? Vi sitter fast i hissen. Äntligen! Mannen i telefonen säger att teknikerna kommer direkt. Hur lång tid tar det? Sa han något om det? Han trodde det skulle ta ungefär 20 minuter. 20 minuter? Det är lång tid i den här lilla lådan. Det är lugnt. Vi har tillräckligt med luft och det är ljust. Bello darrar lite. Ska jag klappa honom? Ja, det vore snällt. Han tycker mycket om människor. Han är verkligen en fin hund. Vad är det för ras? Han är en blandras från ett hundstall. Jag har också ett husdjur, men bara en liten katt. Katter är nog lättare att ha i en hiss, eller hur? Ja, min katt sover nästan hela dagarna. Har du bott länge i det här huset? Nej, jag flyttade in i förra veckan. Jag bor på 5:e våningen. Jag bor på 8:e. Då är vi ju grannar. Trevligt att träffas, även om situationen är lite seg. Ja, det var ju en intressant start på ett grannskap. Lyssna, jag tror jag hör någon där ute. Ja, det måste vara teknikerna. Hallå, vi är här inne. Kommer vi igång snart? De säger att de måste bryta strömmen ett kort tag. Då blir det mörkt en stund, men var inte rädd. Jag håller i Bello ordentligt. Han är helt lugn nu. Titta, ljuset är tänt igen och hissen rör sig. Äntligen. Vi åker långsamt nedåt. När dörren öppnas ska jag gå ut på en lång promenad. Det gör vi med. Bello behöver verkligen komma till parken. Jag tror jag tar trapporna i några dagar framöver. Det är bra för konditionen, men jobbigt upp till 8:e våningen. Sant, det har du nog rätt i. Vi ses, granne. God dag. Kan jag hjälpa till med något? God dag. Jag skulle vilja lämna tillbaka den här tvn. Jaha, är det något tekniskt fel på den? Nej, tvn fungerar faktiskt alldeles utmärkt. Är bilden inte tillräckligt skarp? Jo, bilden är verkligen fantastisk och väldigt tydlig. Är det några problem med ljudet? Nej, ljudet är också kanon. Det är en jättebra apparat. Varför vill du inte behålla den då? Den får tyvärr inte plats i min lägenhet. Är den för liten för ditt vardagsrum? Tvärtom, den är alldeles för stor. Hur brett är bordet som tvn ska stå på? Mitt bord är bara 1 meter brett. Och hur bred är den här tvn? Den här tvn är nästan 1,5 meter bred. Aha, då förstår jag problemet. Den sticker ut på sidorna. Ja, den ramlade nästan av bordet igår. Det är för farligt. Har du kvittot med dig? Ja, här är kvittot från i måndags. Har du kvar originalförpackningen också? Ja, kartongen står ute i bilen. Det är jättebra. Då kan vi ta tillbaka apparaten. Får jag pengarna tillbaka direkt? Ja, vi betalar tillbaka beloppet kontant eller till kortet. Till kortet tack, jag har det här. Vill du kanske köpa en lite mindre tv istället? Ja, jag kollar gärna runt lite till. Vi har modeller på 80 cm där borta. Det låter mycket bättre för mitt lilla bord. Jag visar dig gärna de olika modellerna. Det var snällt av dig, tack så mycket. Den här har också väldigt bra kvalitet. Och den är inte lika tung som den stora. Nej, den här kan du bära själv utan problem. Kanon, då tar jag den här mindre tvn. Bra, då gör vi klart återköttet först. Tack för all hjälp. Du, var du precis ute i köket? Ja, jag värmde min lunch lite snabbt. Hur så? Har du sett hur mikron ser ut inuti? Nej, jag var så hungrig att jag gick direkt tillbaka till skrivbordet. Hela mikron är full med tomatsås på insidan. Oj, förlåt. Exploderade min soppa eller vad hände? Ja, det ser hemskt ut. Det är röda fläckar överallt. Det var inte meningen. Jag trodde locket satt på ordentligt. Man måste alltid kolla så att det är rent efter sig. Du har rätt. Jag torkar bort det så fort jag är klar. Nej, snälla gör det på en gång. Men min mat blir ju kall annars.
Om du väntar stelnar såsen och då går den knappt att få bort. Okej, jag fattar. Jag hämtar en trasa och rengöringsmedel. Tack. Det är viktigt att vi håller köket snyggt för allas skull. Ja, du har såklart rätt. Det är ju ett gemensamt kök. Igår var mikron också smutsig. Var du då med? Nej, igår åt jag ute. Då får vi nog skriva en lapp till alla kollegor. En skylt på dörren vore en bra idé. Precis. Vi skriver lämna mikron i det skick du vill finna den. Vi kanske ska lägga till att man alltid ska använda lock. Ja, det sparar massor av städjobb. Så, nu är jag klar med städningen. Allt glänser igen. Tack. Nu ser det mycket bättre ut. Ska du värma din mat nu? Ja, gör med mig pasta hemifrån. Kom ihåg att använda lock då. Ingen fara. Jag skitar inte ner. Vi ses på mötet senare. Ses då och tack för att du städade. Det var så lite så. Vi hörs. Kolla! Soluppgången över Neper är ju helt magisk. Ja, det är så fridfullt här vid vattnet. Har du gjort i ordning ditt fiskespö än? Japp, jag är redo. Vad kör du med för drag idag? Jag ska prova med den här lilla plastfisken. Jag tror fiskarna är mer sugna på mask idag. Tror du verkligen det? Jag la ut mycket pengar på den här utrustningen. Dyr utrustning är inte allt. Man behöver lite tur också. Nu har vi väntat i 1 timme och ingenting händer. Tålamod är det viktigaste när man fiskar. Och titta! Mitt spö rör sig. Vänta lite till. Nu! Dra till ordentligt. Asch, nej. Det var bara en gammal gren i vattnet. Synd. Du har säkert mer tur nästa gång. Hur går det för dig då? Vänta, jag tror jag har något på gång. Faktiskt. Spöet böjer sig ju helt och hållet. Hjälp mig lite. Fisken känns jättetung. Jäklar! Det är ju en enorm gös. Wow! Det måste väga minst 3 kilo. Det är den största fisken jag sett på hela dagen. Ser du? Min gamla mask fungerade perfekt. Jag fattar inte. Jag har det bästa spöet och det bästa draget. Fiskare kanske inte gillar teknik idag. Kan jag få en av dina maskar också? Visst, här får du en. Försök igen. Tack. Vi behöver en fisk till middagen. Om du inte fångar något får vi helt enkelt dela på min fisk. Det var snällt. Men nu har min stolthet vaknat. Asch, kom igen. Det handlar ju bara om att ha kul i friska luften. Ja, du har rätt. Staden känns väldigt långt borta härifrån. Jag älskar att bara sitta här på stranden och titta ut över vattnet. Jag med. Det är en perfekt dag. Även utan massor av fisk. Men kolla, nu har du verkligen napp. Ja, äntligen! Den är liten, men det är en fisk. Var ska jag lägga den här blåa biten? Den hör säkert till himlen, längst upp till höger. Men den här biten har lite vitt i sig också. Då är det kanske en del av ett moln. Nu har vi suttit här i 3 timmar och bara fått kanten klar. 2000 bitar är verkligen en rejäl utmaning. Varför valde vi inte ett mindre pussel? För att det här motivet med slottet är så vackert. Ja, det stämmer. Men allt det gröna i skogen är jättesvårt. Vi måste sortera bitarna efter färg. Det underlättar. Jag har redan lagt alla mörkgröna bitar i den här lådan. Bra, då tar jag hand om de ljusa färgerna. Har du sett den sista biten till tornet? Nej, jag har letat efter den hela tiden, jag med. Vad märkligt. Den ligger inte här på golvet heller. Förresten, var är katten? Hon var ju nyss här på bordet. Åh nej, kolla under soffan. Jag ser bara lite dammråttor där, ingen pusselbit. Hon älskar ju att leka med små grejer. Om hon har knyckt en bit kommer vi aldrig hitta den igen. Kolla i hennes korg vet jag. Mycket riktigt. Här under hennes filt ligger en liten blå bit. Är det biten till himlen eller till tornet? Det ser ut som en del av slottets fönster. Gud ska lov. Nu kan vi fortsätta. Vi borde nog lyfta ut katten ur rummet. Ja, annars saknas väl hela vänstersidan imorgon. Jag bär ut henne och fixar lite te till oss under tiden. Bra idé. Jag behöver en kort paus för ögonen. Att pussla är jobbigare än jag trodde. Men när det är klart kommer det se kanonfint ut på väggen. Tror du vi hinner klart i helgen? Om vi ligger i och katten låter oss vara, så ja. Okej, nu är jag tillbaka. Nu kör vi på nästa rad. Kolla, den här biten passade ju perfekt här. Snyggt! Bara 1900 bitar kvar nu. Skoja inte, vi fixar det här ska du se.